Antar, ja. Leon's Retreat, yes. Hoppeli, hoppeli, hopp. Her står han jo. Old Man Leon. Hva står du og kollar på då? Står du och kollar på utsikten? Ja, den är riktigt fin. The Sun Pearl. Retrieve the Sun Pearl. Vad bra och koncist. Retrieve Sun Pearl. Inte något annat skit, bara retrievern. Kill 6 water pincers. Fan, är det för någonting? Vi springer väl ner. Kollar. Är det här sådana? Oj, då var det. Och de här heter Weatherfane. White Feather Crane. Tolla dör de här. Oj, jäklar vad dörp de här såg ut. Det är ju sådana här. Jag tänkte säga gräshoppor, men det är det inte. Men det är sådana här som går i vatten. Vad fan heter de? De heter Land. Nej. Vattengåare. Så borde de heta. Jag vet inte vad de heter. Ni kan ju skriva det i kommentaren om ni kommer på vad de heter. Sjutton är han någonstans? Är han uppe i det här huset? Eller den här sandpearlen? Och den är ju där. Jaha, det här var bara att döda dem. Kan jag stå här och skjuta? This is how you shoot like a real hunter. You stand on top of a big sak and shoot it down. 28 XP, det är jävligt mycket det. I cannot catch it. That is still recharging. Så där behöver vi en till. Har vi en till där? I cannot catch it. That is still recharging. Fan, skjuter de typ eld? Jävlar. Nu ska vi ut på den här sidan. Sun Pearl. Det borde ju vara typ här i. Är den i vattnet, tror jag. Oj. Där var han, ja. Vilken stor grej. Turtle, vad fan är du? Åh! Oh. Där kom han. Ska jag hämta pearlen? Pandosaurus the Explorer. Fan, Explorer-titeln, den är coolen. Eller inte, kanske. Jag är inte jättesvår att få direkt. That is still recharging. I cannot catch it. That is still recharging. Vad hade jag för andra titlar förresten? Jag vill inte göra ett sätt. Professor Jenkins, Explorer the Hollowed, Patient. Pandora's the Hallowed. Att vara en professor är också ganska coolt. Jag kör Explorer, det är coolt. Pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam. Hoppeli-hopp. Tror att man kan hoppa upp ur vattnet. Så. Oh. Fan, så har du dragit ner hit. Jag tänkte gå upp till ditt ställe. Eller old man. Kanske kan sälja någonting. Den kan sälja, den där kan sälja, flytta den högst upp, quest items, skitbra. What wisdom do you seek? Åh, fick jag nu få en ny väst. Och lite silver. These are what matter most. Cross the pool of reflection. Nice. Kan jag använda den här på något sätt? Kanske ska stå här då. Åh! Åh, jävla, åh! Fan händer? Jaha! Ja, det var inte så svårt. Kaox 20, The Water Spirit. Är det här han tror? Eller är han här inne, kanske? Ja. Ah. Nu kommer han fram. Hej. Complete quest. Waterwalk into 5 of Shoes spots. Är det sådana här, tror jag? Nej! Fuck! Gör ni då?
Åh! Oj! Vilket jävla skratt. Åh, en del! Wow! Jävla skratt! Nej, fan, missar. Åh, och så bort hit. Kör vi! Wee! Och till. Åh, en här. Yes. Wee! Det var en till där, precis. Wee! Svår quest. Wee! I have to admit, that looked pretty fun. Ja, du. Det gjorde det. Det var ganska kul också. It looked to me like you made a new friend. Vad bra, för jag har inga kompisar. Jag är forever alone, så det är bra att jag har en kompis i alla fall. Kanske ska jag sätta på... Nej, de... Där kan jag sätta på mig. Speak to G at the... Någonting. Ända där nere, det var ett jävla springande överallt. Jag tycker det är bättre i Goblin börjar staden när man får åka kart runt. Borde vi inte ha något sånt här? Kan vi inte få åka en sån här jävla sak överallt? Hello friend, you're welcome to use my cart if you like. Jaha, vi fick åka en sån. Det var ju bra. Åh, jäklar. Vi ska inte kolla framåt då. Hello friend. Och nu kör vi! What? Vilken ful. Precis när jag pratade om att jag ville att man skulle åka runt, så fanns det en sån här. Jäklar vad liksom glad jag ser ut. Ser inte jätteroligt ut att åka den här. Han har ju den här saken, den här jaken, vad fan det är. Har jag antagligen dragit några personer den här vägen. Det kan ju inte vara jättekul det. Får vi se lite omgivning. Min kompis och Turtle bara går efter. Och morötter. Och här är såna här kaniner. De ser så här asderpiga ut. Ja, de verkar ju hänga på rätt ställe i alla fall. De tycker väl om morötter som hänger där. Så. Oj, det här är en liten stad ju. G-Fire på. Han har ju träffat förut. Welcome. Complete quest. Kill 10 vermin. Vermin är väl de här... jäkla kaninerna. Kan ta upp en till quest. Recover... Tre utav varje som är. Tre uprooted turnip, stolen carrot, pilfired pumpkin. Pilfared. Men ska vi döda? Boja! Hur han hjälper till. Nice. Ska vi ta en sån här då? Eller är det man kanske ska låta dem ifrån dem? Koppar. Jag tar väl det här. That is still retarded. That spell is not ready. I cannot cast it. 10 stycken. Vart är de andra då? De ska vara här någonstans. Borde det inte vara att man ska låta någonting här? Men vi fortsätter att döda. That is still retarded. Där var en. En stolen kröp. Ja, då ligger de. Ligger bara rakt på backen. Åh! Bort ifrån mig! Skjuter den här för snubbar då? Åh jäklar vilket hål! Plump om... Plump carrot.
Cruncher. Nice. Oj, de där verkar droppa Stolen Carrot. Kan vi dra ner där och döda dem samtidigt? Får vi liksom två questar i en smäll kan man säga. Eller i en... Ja, jag vet inte. I en mob. Det här är nice, det där. På Stolen Carrot, fint. Åh, här har en till. Vi behöver ju bara tre. Yes. Då är vi klara med dem nu. Så kanske vi ska gå upp och börja ta oss mot Turnipsen och Pumpkinsen. Mm. Kör väl Pumpkins först. Åh, jävlar, där stod du. Hej. I cannot cast the this vermin land. That spell is not ready. Låter. Hey, vermin land. Come to vermin. Duh. I cannot cast. Give me all your vegetables. That spell is not ready yet. Tre stycken pumpkins. Kan jag få lite pumpkins eller? Kom hit. That is still retarded. Fan, jag är så jävla bra Hunter alltså. Jag känner att Hunter är liksom min klass just nu. Det är, man kan hoppa och skjuta samtidigt. Man är jävligt cool, man har tejp. Man har en cool båge, lite som Legolas i Sagan om ringen. Man är fan jävligt cool som Hunter. Kanske inte jätteseriöst sagt, men man är ganska cool. Ska vi ta och fixa den jävla pumpa? Det borde ligga någon här. Tycker jag. Få hit mina jävla pumpor. Kanske ligger ner här. Du. Få hit en pumpa. I cannot catch. That is still retarded. I need to target something first. I need to target something first. Här var ju bara... Det var ju bara carrots. Jag blev en pumpa jävel. Hoppeli hoppeli hopp. Du, ge mig en pumpa. I cannot catch. Är jag typ blind eller vad? That is still retarded. Pilfer, vad fan betyder det? Bra att man är så jättebra på engelska. Pilfered pumpkin. Där finns de. Typ. Här borta. Ta vi då. Skit. Här var de. Oh. That spell is not ready. We need a target. Oh nice, det fanns många på samma ställe. Fan, jag är ju level 7, har jag bara... Har jag bara Arcane Shot, Stellar Shot? Nästa då, Concussive Shot på level 8. Beast Lore. Vem fan använder Beast Lore? Jag tror jag aldrig använt den. Dismiss Pet, Serpent, nej. Så det är 8 och typ level 10 som jag börjar få lite mer roliga saker. Nu, Uprooted Turnip. Ska finnas där borta, ettan. Jag har lite folk på vägen. Läste på lite om när jag var 17, det fanns en mailbox här i den här startingszonen. Och det finns ingen mailbox här på grund av att man är ju liksom, man är ju ingen ras just nu. Eller ingen ras, men ingen faction. Så man kan ju inte skicka till den här personen eller till pandorna innan man är level 12 eller ja, innan man har dragit härifrån. Sen ska vi nu dit ner. Så det är därför, om det är någon som är, så måste man vänta på sina helums tills man har väl valt faction. Verkar gå jävligt snabbt ändå att levela. Det är ingen större förlust direkt.
två stycken, en tredje då. Kan vi hitta en sån? Där var den. Fint. Ska vi tillbaka och lämna tillbaka dem? Ska vi tillbaka och lämna tillbaka dem? Ja, då är det. You're not even carrot. You take turnip instead. De verkar inte tycka om turnip. Eller undrar ifall det är vissa som tycker om turnips och vissa som tycker om carrots.